undrar vi hur det står till med kulturfrågorna inför EU-valet. Vad är viktigt? Vad står på spel? Jens Möller ger oss en överblick. Vad betyder det egentligen att vara europé idag? Gunnar Bolin har rest runt i EU och har idag den europeiska identiteten. Slovakien. Följ med honom in på en pub i Bratislava och hör. Området är hans från Dagens avsnitt handlar om konsten och levande. Det är Linda Skugge som fördjupar sig i drottning Kristinas makt. Jag heter Lisa Bergström. Rīvos līdzekļus kaut uz vienu dienu. Termiņu noguldījums dod iespēju pelnīt vairāk. Līdz pat 4,6% gadā. Ienāc Big Bank LV un izvēlies tieši sev piemērotāko. Big Bank. Gudriem uzņēmējiem. Många som letar. Finns plattform. Sveicināt Honda šeit Origā. Reikskails ar 12. esmu klāt. Sākas ar ļoti negaidītu duetu no 50. mūzikas apbalvošanas ceremonijas. Chris Stapletons un Dua Lipa. Jā, kas to būtu domājis, jo arī viņa iekritīs kā mūzikas valdos. De menar Wow. Vad tycker du om det? Ja, det är väldigt viktigt att man... Šis ir Radio SVH jūsu vasaras radio.